Idag kommer vi titta på vår storformatskrivare, HP Designjet 800. Med denna skrivare kan du skriva ut bilder och ritningar i fyrfärg i upp till en meters bredd. På Spacet har vi två sorters papper som du kan skriva ut på. Ett tunnare ritningspapper och ett tjockare posterpapper. Nu kommer vi gå igenom hur du byter papper och skriver ut. Börja med att lyfta på spaken på höger sida för att lossa pappret. Rulla tillbaks pappret på rullen. Lossa spindeln med rullen, först den ena sidan och sen den andra. Dra ut den blå ändpluggen. Vänd nu på rullen och plocka loss spindeln från andra sidan. Ta ner en tom stång från väggen och häng upp den rulle du just laddade ur. Välj nu den typ av papper som du ska ladda in. För det tunnare ritningspappret ska du välja plain paper. För det tjockare posterpappret ska du välja poster paper i menyn. Lyft ner den rulle du tänkt använda. Montera sedan rullen på spindeln genom att sätta den svarta sidan på spindeln mot golvet och sedan lyfta på rullen. I detta steg är det viktigt med vilket håll som rullen monteras för att den ska hamna rätt i skrivaren. När du säkerställt detta, då sätter du på den blå ändpluggen. Nu är det dags att hänga på rullen på skrivaren. Den blå sidan ska mot skrivarens vänstra sida och den svarta mot den högra. Se till att spindeln kommer hela vägen in i fästena. Ta ändan på pappret och mata in den i skåran bak på skrivaren. Öppna nu locket på skrivaren försiktigt. Rätta till pappret så att det ligger rakt i skrivaren. Dra sedan fram pappret så att framkanten ligger jämnt med markeringen på höger sida. Håll i pappret med vänsterhanden och fäll ner spaken på höger sida med högerhanden för att låsa pappret. Stäng sedan locket försiktigt. Nu kommer skrivaren mäta in papprets ände och bredd och därefter skära av överflödigt material i framkant. Då är vi klara med det som vi behöver göra på skrivaren. Gå till datorn och starta programvaran HP Instant Printing, som är den mjukvara vi använder för att skriva ut. Här väljer du Öppna fil och väljer den filen som du ska skriva ut. Vi rekommenderar att du i första hand väljer att använda PDF-filer. Se till att filen du vill skriva ut är ibockad på vänstersidan. Härefter väljer du bredd på pappret i skrivaren. De rullar vi har på Spacet är alla av 1067 mm bredd. Efter det kan du välja skala. Om du vill skriva ut skalenligt ska den stå på As specified by the file. Du kan även välja antal kopior och vilken utskriftskvalitet du vill använda. För att skriva ut, tryck nu på print. När skrivaren är klar med utskriften så kommer den att skära av pappret automatiskt. För att hålla utskriftskostnaderna låga använder vi ett så kallat bulkbläcksystem som vi fyller på från större flaskor. Om skrivaren säger att bläcknivån är låg men det finns gott om bläck i tankarna på höger sida av skrivaren så hjälper det att stänga av och sätta på skrivaren igen då den indikerade bläcknivån nollställs vid omstart. Är bläcknivån låg i tankarna? Säg gärna till på vår Slack så lös någon som kan påfyllningen. Kom ihåg att betala dina utskrifter i vår webbshop på medlem.makerspace.se. Du hittar utskriftskostnaden här under kategorin förbrukning storformatskrivare. Du lägger till antal löpmeter avrundat uppåt i kundvagnen och går sedan till kassan. Betalningen sker som vanligt med betalkort.